Men denna stad är 100 gånger lugnare. Apropå faktiskt. Nej, Lin, du spränger ju alltid någonting i den förra staden. Och du, nu gör du inte det längre. Fattar du hur skönt det är? Någon gång måste vi hem till gamla staden. Men hem. Fixa till det. Men det är... Jag vill flytta. Hi. Allting de där förstör. Två har precis sprängt upp hela vår stad. Lin, jag vet att du sprängde upp... Du la typ 20 landminor över hela jäkla... Ja, du har nästan sprängt upp den här staden också. Gå inte från ämnet nu, va? Vilka var det som sprängde upp hela staden? Du har sprängt mer än oss. Staden? Matte. Ja, det var ju matte. Vilka var det som la ut all TNT? Du. Ja, det var ju bara ett hot. Det var ju ingen action. Jag gick ju faktiskt i rättegång och fick ta blamen för att jag la ut TNT. Och någon annan A4. Men jag tycker att alla förutom Kanto och Spring ska ha ett möte nu. Så ni stannar här och så pratar vi alla andra. Va? Ja. Med grej. Ja. Hej. Hej. Möte. Varför sitter jag bredvid en groda? Varför sitter jag bredvid en groda? Ja, det är de skit. Jag sätter mig här bakom. Vad fan är det? Dina komplex så sist. Kom hit alla förutom Kanto och Spring. Du ska inte spela Fortnite ikväll. Så fan. Jävla skit om jag. Vi ska prata om Kanto Spring. Får Ulf. För de är sjuka i huvudet. Detta mötet handlar om vad vi ska göra med Kanto Spring. Kanto Spring sprängde upp vår förra stad. Jag har ingenting med hela. Det här. Hela. Tycker så. Vi borde sätta dem i fängelset innan vi bestämmer. Så vi vet vart vi har dem. Bra idé. Alltså bra, egentligen, det har ju blivit. Eftersom den staden sprängdes och allt det här hände. Så har ju ni som bott i den här staden fått stå ut med alla oss liksom. Ni har fått en jättestor ökning i liksom i personer. Ja. Ja, det gjorde ju att jag till exempel tog över ditt hus. Ja. Ja, och det gjorde också att torkan blev svårare. Mm. Vad har det med Kanto Spray att göra? Det var de som gjorde att det skedde. Jaha, du menar så. Ska vi döda dem? Eller jag menar, ska vi sätta dem i finkan? Men vad ska vi göra med dem? Hela stan får bestämma. Dem. Jag tror det kan bli värre ifall vi stänger ute dem. Ja. Kan det? Ja, så då kanske de bara vill ha revansch på denna staden. Och då kommer det ändå för gott. Alltså, vi hade fienden av min fiende är min vän. Vi kan hålla ett öga på dem. Okej, du låter klok. Jag är imponerad. Tack. Ja, varför sen? Tack. Mm. Vad sa du? Men, du... Jag minns inte. så vi håller ett extra öga på dem. Så ni får komma till alla sheriffer ifall de håller på med något skumt. Amen. Ja. Mm. Och då tar vi till med våld. Det är någon som smyger med osynlighetsbrygd här. Titta, ser du partiklarna? Vad har han till post? Grejen är, alltså, det är jag. Det är Kanto. Va? Ja. Du skulle inte lyssna för detta. Du skulle inte slå till dem om de var sketchy. Men grejen är, alltså, vi vet inte vad ni håller på att planera. För vi sa ju att vi gangers, vi kunde alliera oss med er tills doktorn är borta. Men nu känns det helt konstigt när vi kommer tillbaka. Det känner som att vi sättlade... Alltså, jag känner som så här, det var inte min stad ni sprängde så jag började med så mycket. Jag kan springa denna stan också säkert. Vi kommer inte springa den här staden. Varför skulle vi göra det? Om ni redan sprängt en stad, varför inte springa en till stad då? Vart har du gjort av Sprain då? Han är här uppe någonstans. Sprain visar dig det redan. Han är på här uppe. Och varför har du kläder på dig när du osyn? Ja, jag är också här. Jag är här. Ja, men för om jag kan väl... Alltså, de är sketchy som fan. Men ta på dig kläder så vi ser. Ja, men vad fan? Du ser bara dum ut. Jag skulle ha kläder på mig. Ja, men du kan ta... Du står du naken. Oj. Jag får en fråga. ni kommer inte ta och liksom dra upp den här... vad är det? Ruben-grejen i den här staden också, va? Nej, varför skulle vi göra det? Inget byggande av en guldgris. Liksom. Då är det redan hänt. Jag och Sprain lovar, jag ska inte bygga en guldgris. Kanto. Ja. Men det känns som att det är nästan samma
samma sak med mormor och morfar grejen för han hade ju också tavlor på den i sitt lab. Han hade inte experiment mormor och morfar. Ska vi banna alla tavlor? Plankisus. Men tavlorna är fina. Okej, bara tavlor, inga fysiska objekt. Vi får inte bygga en mormor och morfar staty heller. Men fan alltså kraften att du måste ha hållit på den här jäkla grejen hur länge som helst. Alltså jag är så glad att ha tillbaka dig alltså. Ja alltså, ja, jag måste ursäkta för mitt beteende innan liksom. Nej, ingen fara. Jag hoppas bara att allting blir som normalt igen. Var inte det normala att en stad sprängdes upp? Vi kan skippa den biten av den normala. Alltså nu när jag tänker efter, alltså mycket av det normala sen tidigare var inte så jävla normalt. Det är faktiskt sant egentligen. Ni hade en arena under marken, ni slogs, ni... Ja. Och ni hade en guldgris som var lava på, fast sten, för att någon hade hällt vatten på lavan. Ja, jag är bästa kompis. Okej, jag tar tillbaka det. Jag vill inte ha tillbaka det normala. Jag vill ha tillbaka så som nej, det. Alltså, när jag väl fick tillbaka mitt minne så kom jag också på att jag faktiskt förlorade den där boxningsmatchen. Vilket var minnen jag definitivt inte vill ha tillbaka. Så. Ja, men det är lugnt. Vi kan gå tillbaka och rensa dina minnen. Det är inga problem. Ja. Hej, bästa kompis. Hej. Hallå. Hej. Ja, vi får se. Okej, nu börjar det låta som normalt igen. Wow, jag är ledig! Jag är ledig! Wow! Vadå, är du inte skitledig? Är hon ledig? Jo, men jag jobbar inte just nu. Va? Men fan, kom in, ta en liten drink alltså. Ja, tack! Kasta drinkar på mig. Vänta. Äntligen får jag dricka. Här har du. Ja, så här, som sheriff får man inte göra det. Oj, jag råkade. Är du bara ledig eller har du slutat som sheriff? Jag är ledig. Okej. Idag. Nice. Vill du ha påfyllning eller? Second. Ja. Andra. Jag vill också dricka. Är du också ledig? Är du också ledig? Han säger ledig ut. Jag är också ledig. Jävla, vill du också ha en drink eller? Drinks on the house här. Vänta, så kan inte spränga de enda skifna här nu eller? Ja. Ja. Vänta, är det en bra idé? Då så sprängs de. De erbjöd sig. Och vi har inte varit lediga en enda gång. Så vi får just reda på att de just har sprängt upp en helt annan stad som vi hade glömt bort, eller som ni hade glömt bort. Och så det första som händer när vi kommer tillbaka till staden är att de blir sheriffer och styr staden. Just det. Jag blev bara så glad över att vara ledig. Alltså jag är fine att testa dem igen som chef. Jag är bara glad att ni vet vad de har gjort. De har vinniga också. Så det hallå, jag hade ju aldrig varit korrupt förut. Nice. Du, kraften. Ja. Ska vi inte göra som the good old times och gå in i Kantos ställe och göra ett kolosseum? Men även så här, ett kollektiv. Det måste vi nästan ha. Vänta, har han kvar tavlan? Vilken tavla? Han hade väl en tavla på Ruben i sitt hus. Ska vi inte bara knacka på den lite grann så kan vi bygga ett kollektiv. Jag tar med mig saker man kan göra ett kollektiv av. Exakt. Jag vill inte bygga något kollektiv. Jag vill vara cool. Vart har vi mängder av skyltar? Här. Vänta, jag ska crafta några skyltar. Så. Okej, här har du 6 stycken skyltar. Ja. Jag har alltså båtar och saker kan lägga ut. Tack så mycket. Nu drar vi. Vem är det? Här är Green Bull med kläder. Ja, han brukar inte ha kläder på sig. Vad skum han ser. Oj. Abort, abort, abort. Abort. Va? Hej. Är det olagligt här? Ja, vem är vaffa? Men nu. Okej, slä ut massa skit. Jag slänger såna här. Nej. Vi sätter en massa skyltar. Ja. Vad fan heter det kollektiv? Så. Jag har redan claimat hans säng. Party in the kollektiv. Så. Är ni med båtar?
en båt också. Nice. Det här är skitbra. Mm. Och så ska jag claima grejer också. Ja. Yeah. Marcus. Där. Låda. Ikeas ugn. Marcus, ännu bättre låda. Och sen utanför också måste vi också ha det ja. Kollektivet. Välkommen in. Öppet hus. Sådär. Så är det. Sådär, nu perfekt. Är det klart. Ja. Nu behöver vi bara scouta. Ja. Så vi ställer oss här ute som att så här, oh, shit, vi, ja, vi håller på att snacka. Va? Ja, så här, vi håller på att gambla lite. Va? Och vi, det gör ingenting. Liksom. Ja, ja. Rätt till staden här. Ja. Fan, det tar för lång tid. Vi är ute med hydrom. Okej. Där då. Stopp i lagens namn. Vad händer? Stopp i lagens namn. Vad händer? Vad är det som sprängs? Det är bara en grön snubbe. Alltså vi kom precis från kollektivet och vi har haft så jävla kul. Alltså. Det är helt sinnessjukt. Ja, vi fick inte jobba med. Ja, ja, det finns ett kollektiv på andra sidan stan. Ja. Oh. Nej. Vadå nej? Nej. Nej, jag favorit är pris. Men kan du, vi ska göra en grej tillsammans. Nej. Jo. Vi har haft skitkul på kollektivet. Nej. Nu hänger inte jag med. Men det är ett kollektiv i kasinot. Nej, det är kasinot, vad fan. Nej. Kollektivet ligger bredvid här. Ja. Nej! Oh. Okej, okay, vad fan är det här din ugn? Nej, jag har inte varit här. No! Oj, sorry. Nej, jag har inte gjort något. Jag har ju varit med er. Det har, folk har kanske råkat skräpa ner lite grann, men vad fan, det är öppet hus. Vad kan man förvänta sig? Är det öppet hus? Nej, det är tillfälligt. Det är bara att slänga ner lite skyltar och grejer. Kraftan säng, nice kraften. Vi ser inte att du har lite säng här. Pass om mitt hus. Vad har ni gjort? Jag kommer. Party. Ja, det är party här ju. Det är hoppåren. Kasta ut dem här i mitt hus. Ja, men hallå, hjälp till då. Ut i huset. Tjås. Hallå, Kia. Aj. Kaftan inne på båten. Han slåss. Va? Let's go. Var? Jag går partyt. Var? Nej, jag är okej. Inget. Du kan inte stå, va? Nej, upp ett hus! Nej, upp ett hus! Kan du jag väl flytta in hos dig, eller? Alltså, jag menar, när vi kör ändå... Om vi ändå kör favorit i repris, jag menar, jag har också en grej. Om vi kan göra favorit i repris. Om vi sådana grejer vi ska köra, liksom. Jag har ingen favorit att reprisa. Eller vad säger du, Spray? Ja, jo, vi har ju lite sådana där trick. Eller ska jag säga spraggad? Va? Jag är sheriff spränger. Ja, om ni funderar på att göra något olagligt, så om ni gör något olagligt förlorar ni ert sheriffjobb. Ja, jag håller koll på. Men vad fan var inte det här olagligt? Oj, nu slog jag dörren i. Men ingen sheriff gjorde detta. Det är nej, men alltså det var olagligt. Det var inte olagligt för att ingen sheriff det. Var ju olagligt inte. Nice, det ska jag skriva upp någonstans så ska jag använda det i botom. Jag älskar när han kom på. Det ska du väl inte göra, va? Va? Just det, ja, du är sheriff också. Men du behöver inte säga något till de andra sheriffer, va? Jaha, här blockeras det fort. Ja, men hallå, det är en drive-thru här faktiskt. Hallå? Hallå? Ja, tjena.
Tjena, jag vill beställa... Extra billiga skott. Det var 3 mynt per 16. Vänta, Lin, kan du hoppa ut en snabbis? Det. Jag vill beställa här, slagsmål. Aha. Det har vi inte i salen längre, tyvärr. Ja, men jag säljer det nästan. Så du slog precis en sheriff ur tjänst? Vänta, jag måste skriva en skylt. En sheriff ur tjänst, det låter lite bättre. Ja, vänta. Ifall det inkluderar en sheriff, är jag olagligt då också? Eller är det bara olagligt om jag är sheriff? Ja, det är olagligt för sheriff att slå tillbaks för att då blir ja, inte just det. Slå mig då. Då är det olagligt. Fan, det här är ju bästa, bästa som hänt i staden. Han är sheriff! Han slog mig, såg du? Nej, ja, vi, jag såg. Han måste vi ta upp alltså. Ser du inte min hatt? Ja, men du är fortfarande sheriff off duty. Jag antar att det är dags att sätta upp det här som ett permanent boende. Kraftans hus. Ja. Det är här vi bor nu. Det är här vi bor permanent nu. Godnatt! Hem ju hem! Godnatt, godnatt! Just har du inrett något mer i ditt ställe. Innan. Jag har känt min hjärna för oss. Ja, den vill också titta. Ja, okay. Ja, och sånt. Ja, just det. Ja, det är mysigt. Det saknas lite mattor. Men det får jag fixa imorgon. Ja, jag tror chips säljer saker till den. Så. Då ska jag prata med henne. Ja, godnatt. Godnatt.